ledning är fortfarande Ferrari då med Rubens Barrichello som nu är i kapp. Det är Irvine och Takuma Sato. Det är Sato och Irvine där och sen Barrichello då som är het och vill förbi så fort det bara går. Fick också ta sig förbi Eddie Irvine där, fick lämna idealsport lite, få massa skräp på däcken. Villeneuve är fortfarande inte i kapp, så håller så pass att han